Hej och välkommen till den här kursen. Du ska få veta lite granna skillnaden mellan den här kursen och den andra kursen som har samma namn. Lär dig konsten att måla med akrylfärger. Är bara olika på ett sätt, och det är att i den här gruppen eller kursen så har du inte tillgång till en studiegrupp. Och därav skillnaden i priset. Den andra kursen som har precis samma namn, lär dig konsten att måla med akrylfärger, då har du tillgång till en studiegrupp på Facebook. Det är en sluten studiegrupp. Det är en stor grupp redan nu som är i full gång, men det kommer in nya deltagare hela tiden. Man har tillgång till studiegruppen under minst ett år. Och alla har chansen att ge varandra feedback, och jag ger feedback. Jag går hela tiden återkommande in och tittar på målningarna och ger feedback. Därav skillnaden i priset. Så nu är det upp till dig vilken du tycker passar. Annars tar du kursen på egen hand, och det är precis samma lektioner. Om du tycker att det är jobbigt att logga in här, där du måste då skriva in dig med e-post och med lösenord och sen ändra så att du får ditt eget lösenord, så beror det på att det är nödvändigt, därför annars kommer det in väldigt många robotar som skriver in sig, och jag har full sjå med att sitta och rensa. Robotarna skriver bara in sig, men har jag denna metod som jag har nu, att man måste ändra sitt eget lösenord, så får jag inte in robotarna på samma vis. Därav är det lite jobbigt, men jag hoppas att du kan utstå det. Och det är bara första gången när du kommer in och loggar in. Sen har du ditt eget lösenord. Och då har du också tillgång till lektionerna till din egen kurs som du har valt. Hoppas att det här känns bra, och jag hälsar dig varmt välkommen.